Nu ska vi se. Sörvolja. Sörvolja heter det. Spill inte. Försiktig nu. Jag försöker. Det var svårare än jag trodde att kolla genom kameran. Gör det. Det såg ju svart ut i alla fall. Ja, rivigt. Ja, rivigt. Hej och välkomna. Idag skulle vi köra is, var tanken. Men det snöar så in i bängen, så vi börjar ta isär den här istället. Vi har ju tvättat den och fixat den, så nu... Eller vi har tvättat den så den inte är muggig. Så nu ska vi börja på plocka isär den och börja fylla i whiteboardtavlan här med mycket grejer som behöver fixas. Men jag kände att det var lite kaffe behöver vi först. Vakna till liv lite grann. Joel fick lite kaffe också. Vi kanske får besök idag. Men annars är det väl bra. Nu är dag två på det nya året. Det är väl dags att börja. Alla andra håller på redan på att skruva ihop efter om man ska vara isär dem. Men vi är ju inte som alla andra. Vi är ju oftast sämre. Nej. Vi har ju kul. Det är det som är grejen. Som Jim Olofsson är där. Han är där. Jim Olofsson går vidare. Härligt. Jim Olofsson går vidare. Ja, åh, kaffe i magen. Nu börjar vi plocka ner den här. Så då behöver vi väl typ en skärnskruvmejsel, eller en avbitare och några insektsnycklar kanske. Jag tror även det är någon farmerskruv här någonstans. Ganska enkelt att montera isär. Nej, men nu river vi ner hela bilen så vi kan tvätta upp alla grejer och se hur illa det ser ut här under. Det här är ju en liten finurlig grej. Här är ju kabeln som går till lamporna här bak. Och så ifall man kör in i någonting och det här lossnar, då sitter det här i snabbkontakter. Och då vill man ju bara att det ska kunna... Och så lossnar det. Istället för att man sliter av massa kablar. Det har jag ändå besparat mig säkert 4 timmar av mitt liv. Det här kan vi också prata om. De här är ju också, det ser ju ganska tarvligt ut, men det här är ju små aluminiumbitar här då, som håller i allting här bak. Det är mer för att allting inte ska sitta dyngstumt, så ifall man kör in i någonting så ska det ju ha möjlighet att kunna röra sig och så lite grann. För det är bra med flex, för oftast... Ja, men man kom nära någon vägg och så har den väjningsplikt och så skiter i det och så blir det så krokigt. Men det här är som lättsamt att rikta och få dit. Här är lite extra krokigt för att det inte har blivit så här. Men ni ska se när jag tar lös den här hur mycket flex det är i det här bakpartiet. De där är lös, men som håller det någorlunda. Men om man kör in i en vägg nu så istället för allting går sönder och bara... Så. Nu trillar den i grejer här också, men det rör sig lite grann. Då blir det inte lika mycket skada här inne. Det som sitter ytterst är ju tyvärr kylaren, men riktigt så. Kör man så långt in, då har det gått åt helvete ändå. Även fronten är gjord i sånt här så att det glider bara ut, så att man inte drar sönder kablar. Här är det ett hål. Vet du att den här är faktiskt från semla? Johan satte upp den här fuck shit up. 2013 hamnade den där. Så den är fan äldre än vissa tittare kanske. Jag slog en gammal brandstation, men jag såg större ut på film i alla fall. Du tänkte att det var ett större? Ja, men... Vad nice!
är bilen riven. Så här många skruvar är det för att riva isär en bil, ifall någon undrar. Det ryms i en sån här förpackning. Det är bra, lägger vi undan den. Men nu har vi hittat lite fel på vad på bilen. Och vi kan ju börja med att bara skriva här. Blå får bli en bra färg. Nu ska vi se. Skärmar. Ja, eller plast överlag. Det är mycket sprickor i plasten. Det måste lagas. Så vi kan foliera upp den så att den blir hel och fin. Så behöver inte vara lika bra som när vi ska lacka den. Inte lika jämnt och snyggt, utan det göms ju under plast. Så det är ju skönt. Sen då är det ju att vi ska riva ur motorn och det. Men först är det ju det här som står. De första dagarna ska det göras. Och sen ska vi även gå igenom bakvagn och kolla över sprickor i subframes och grejer. Det är förstärkt i fjol. Så vi ska leta sprickor och sen ska vi ur med motorn och serva den. Så det är väl de tre grejerna som är ganska viktiga att göra med den nu. Och sen ska vi även gå igenom reglementet, se ifall någonting behöver fixas. Sen när motorn är ur så ska vi göra någonting som man typ gör alldeles för lite. Men det är att gå över hela kabelstammen och alla slangar. Leta efter små fel överallt. Så vi ska först gå igenom elsystem. Kolla över kablage. För då kan det ju vara att jag lägger nött någonstans. Och så kan det bara få ligga och jorda. Och sen då dö boxen. Eller så får man skenladd på grund av att laddtrycksstyrningen inte funkar. Ja, men typ sådana grejer. Och sen även gå över shoppa-systemen. Det här är väl the big point. Sen det finns ju en stor så här uppgraderingslista som jag skulle vilja göra också. Men det får vi ta lite senare. Men det här är väl det som ska göra så att vi kan veta att den funkar. Så ska vi skruva ihop den, veta att allting funkar. Och efter det så då kan vi ta ett kliv ifall vi ska uppgradera eller köpa någon växellåda. Sånt som man också vill göra. Men budgeten tilltalar ju inte mig just nu, så vi kör på det vi kan. Vi försöker trolla med knäna och ha lite. Vi ska ju ha kul, vi vill bara köra jävligt mycket bil i sommar. Och då väljer jag hellre att inte lägga så mycket pengar på att uppgradera bilen på någonting som fungerar ändå helt okej. Okay. Det som är stora felet är ju att vi skottar växellådor och lite grann sånt där. Men bara gå över de här sakerna, se att allt det är 100% och sen då köpa på oss lite reservdelar, för det kan ju också gå sönder någon framvagn och lite sånt. Sen har jag faktiskt lite nya grejer här som jag ska visa dem nu. Oj. Här har vi fått ett paket ifrån ASS, Andersson Stil & Stil. Och det är, vi har ju haft problem med att motorfästena spricker. Så nu har vi de här grabbarna. Så nu, det här ska ju inte spricka. Är ju målet då. Hoppas att de passar med bilen så att det blir en rätt lutning och att det går fritt för grenrör och sådana saker också. Men vi ska testa i alla fall de här. Vi är ju stöddigare bussningar. Du monterar dem på, jag tror det är infästningen till bärarmen och på originalposition då. Så det är ju som, kommer att bli stöddigt, hårt och bra. Så vi hoppas att det här kommer passa. Det vet vi dock inte än. Vi har gjort en bra killgissning för att det ska passa. Sen även blir det en ny sån här. Nu ska vi se. Servolja heter det. Så blir det också lite mer propert. Lite mer utrymme där. Är min förhoppning. Hoppas det i alla fall. Och den är ju gjort för att sitta på originalinfästningar som jag har satt i rambalken sedan tidigare. Så det här kan också bli ett litet lyft för bilen så att det blir lite stiligare och framförallt lättare att skruva. För nu är det är ett mög det där. Göra nya slangar till det också måste göras, för det är ju ja, under all kritik. De är inte superbra. Men ja, det är väl det som ska göras nu. Det är ju januari och vi ska köra om typ 2,5 månad. Så bilen ska väl helst vara igång på 2 månader så vi hinner testa den innan. Men den funkar ju när vi ställde bort den nu. Så ja. Vi får se. Det blir bara vi. Ni får helt enkelt följa med och kolla. Och har ni några roliga idéer som ni vill att vi ska göra så är det bara att skriv och tipsa. Så ska vi se ifall vi kommer att göra dem. Ifall det är bra idéer så kanske vi gör dem. Det vet vi inte. Men vi får väl tacka så mycket för det denna gången. Och så hörs vi sen. Det är bra ni subscribar och likar och kommenterar. Det är skitkul med alla roliga kommentarer. Och vi vet att vi ska fixa golvet. Det kommer. För det är ju, nu är det ju mer snorgrönt än vad det är nice.
Men det får vara för denna gång. Ha det så bra, så hörs vi sen. Hej!